Tjejer säger att du aldrig använder smink, men du sitter här och sminkar dig. Alltså vad fan? Nej! Jag säger, om jag skulle få debattera, jag skulle säga att jag är inte pick me, så... Nej! Och det är inte mitt fel att jag faktiskt kan stå upp för att jag har smink på mig. Jag kan i alla fall gå ut och säga att jag använder smink. Så stolt över våra kristna. Vem sa att jag tror på Gud? God jul på dig med, men vem sa att jag tror på Gud? Liksom, bror. Tror du på Gud? Jag tror på mig själv. Jag är en gud. Freja, guden Freja. Alltså har ni inte hört det innan eller? Bror. Jag är gudomlig. Men gud vad händer med min röst. Du är kristen. Vad i helvete är det här för jävla bullshit alltså? Bara för att jag är svensk betyder inte det att jag måste vara kristen. Alltså, det är ingen lag på det. Folk får tro på vad de vill och vad är... Du är Gud, exakt, jag är Gud. Sitt ner, gumman. Jag vill göra en ögonskugga. Men då måste jag göra en ögonskuggsbalett. Riktiga svenskar är kristna. Jag är fucking helt svensk vad jag vet om. Jag kanske har, eller jag har släktingar i USA. Fast jag vet inte om de bor där, om de kommer därifrån. Jag har ingen aning. Men jag tror på fucking jultomten. Bror. Jag är jultomten. Nu ska vi leta efter någon gullig palett. Som man kan ha för jul. Jag vill ha ögonskugga. Men gud, alltså min mobil kommer ju. Jag kommer ringa psyk. Riktigt, kan den här. Så. Ta en fin. Men gud. Ja, men jag kan vara tandfen också. Ja, jag har i alla fall dig. Det känns som att de är alldeles för mörk för mig. Vad fan är det där för mörk?